Tjena och välkommen tillbaka till Kullbergs YouTube-kanal, Ölkanalen för ölnördar. Vi ska besöka återigen Sverige, vi ska besöka Craft Beer Capital of Sweden, och det är ju såklart Göteborg som är hantverksbryggarnas stad, där de bästa bryggerierna finns. Vi har Stigbergets, vi har Oa Brewing, vi har Dugges, vi har säkert Spike ligger väl där. Jag har för mig att fermenterarna har flyttat dit nu också. Arlin Brewing, alltså vi har dunderbryggeri där. Sen har vi även ett lite mindre bryggeri som bara heter Göteborgs nya bryggeri. Det är en Summer Pale Ale som kommer in på 5,2%. Väldigt färsk med jättemycket sediment där i botten. En väldigt kall flaska, kostar 23,90. Ni kanske ser sedimenten i botten där. Det kanske ni inte gör, kanske om jag håller upp den så här mot ljuset. Jag vet inte om ni kan se den, men det är jävligt mycket sediment i botten. Så jag har inte skakat den, så jag tänkte köra upphällning och sen så kör vi sedimenten sist då. Summer Pale Ale. Humlesorter som finns här, vår ekologiska, det är bra. Jag gillar ekologiskt, det är gott. Det smakar lite speciellt. Summer Pale Ale är en överjäst öl med havre, vete, pilsner och munchener malt. Bryggen är humlad i omgångar med Citra, Simco, Magnum och Mosaic. Yay! Citra, Simco och Mosaic, det är the Trinity. Det är de tre tillsammans blir alltid dunder. Så har de lagt in Magnum som är en bra grej. Drick måttligt och låt det väl smakas. Ja, fan, vi kör! Göteborg. Bra, brun flaska, skydda mot UV-ljus. Och det viktigaste, då har man glömt någonting här. Ja, så. Glas, häll upp. Vänta lite, det är som spindelnät där, för fan. Spillde jag öl? Spillde jag öl? Nej. Nej, det var vanligt. Men ni ser, det är som sedimentklumpar som hänger med. Jag borde kanske ha skakat den här, för det ser inte så trevligt ut. Det ser inte trevligt ut. Fuck, jag borde ha skakat den. Det här var ju en sån man verkligen skulle skaka. Det är så mycket sediment. Jag hade bara tänkt att hälla så här försiktigt. Och sen så typ... Det sista ska... Alltså det är så mycket sediment. Jag försöker göra en sån här. Ja, nu gjorde jag så. Fan vad synd. Jag borde ha skakat... Det här är en sån man ska skaka, 100%. Skakar den en 35-40 minuter innan så all sediment liksom löses upp. Skitmycket partiklar, men vi gör så här. Vi verkligen löser upp alla partiklar och så slänger vi i resten. Alltså den ser ju fucking amazing ut. Jag gillar att den var så mycket sediment, men skaka flaskan innan. Det var nog ingen bra idé, för den sedimenten var väldigt så här. Den var inte så upplöst, utan det var som partiklar. Så vi tar ett foto och så är vi tillbaka igen. Så där då. Då kör vi. Jättefin skumkrona. Små bubblor. Ser lite oljig ut. Lite marmeladig. Lite tjock och fyllig i kroppen. Sediment finns där inne, så se till att skaka den. Gul och fin haze med en liten brun ton, så det indikerar för mig att det är mycket malt. Den är krämig. Ett finger på skumkronan ungefär. Små bubblor, vi doftar. Ja, det doftar honung. Grapefrukt, lite aprikoser. Fräscht, blommigt. Väldigt övermogen. Kan vara mango. Övermogen. Apelsin. Honung, definitivt. Övermogna frukter. Den här doftar som en riktig amerikansk pale ale med mycket grapefrukt. Doftar faktiskt jävligt gott och trevligt. Vi dyker in, så skål allesammans.
men den var ju jättetrevlig. Medelfyllig, medelbäsk. Medelbäsk. Bäskan börjar bli långdragen. Ganska långdragen. Ja, men det är trevligt. Tallbarrig, tallkåda. Lite gröna löv, lite björk, lite skog. Honung. Grapefruktkött. Torkade aprikoser. Det går åt det sötare hållet. Maltigt. Inte så mycket bubblor. Det borde vara lite mer kolsyra i den här tycker jag. Men när de inte har så mycket kolsyra så blir det en bra, väldigt tung, trevlig mouthfeel. Oh. Jag spillde öl. Jag gjorde en alkoholist-tv. Jag spillde öl. Jag gjorde alkoholist-tv. Han spillde öl också. Tillbaka till ölen, men alltså det är en väldigt bra lacing ändå. Eller inte väldigt bra, men den är tjock och fin, bra skumkrona, det gillar jag. Den håller liksom, den skyddar ölen. En ganska trevlig, bra öl, men den är inte så här super, men den är väldigt lättdrucken, 5-2. Om du inte orkar dricka en lager, för lager är tråkigt, så kan man dricka den här faktiskt. Den är väldigt amerikansk, med bra med så här, ja, men med grapefrukt och grillade aprikoser. Fan, den här är fan god alltså. Det här är fan god. Den är lite len så här, på tänderna också. Fräsch som satan. Jag tror att den är väldigt färsk också. Man känner Simcoen. Jag är inte så förtjust ibland i Simcoe, men i den här blandningen med de här så är den ju perfekt. Den är ju lite så här grön, den där humlen. Den smakar ju som gröna, lite så här väldigt råa gröna blad. Alltså jag pratar om björkblad i princip. Alltså det är så här lite så här, men det är gott, det är trevligt. Det sätter sig bäsken fram liksom upp i gommen. Det är en jävligt bra öl, men jag vet inte om den ska få en Cooler Bear Approved. Däremot är den ekologiskt hantverk. Och 23,90, det är bra pris. Så. Men den är ju i en Pale Ale-kategori. Och Pale Ale-kategorien är jävligt svårt att få jättebra betyg. Det förstår ni. Det finns så bra Pale Ales där ute. Så det är svårt att ge den här så här jättehögt. Vi har O.O. Brewing som kan göra Dunder Pale Ales. Vi har Stig Bergets kan också göra Dunder Pale Ales. Alltså det finns många bryggerier som kan göra jättebra Pale Ales. Bäskan är väldigt trevlig på den här. Men jag kommer ge den faktiskt en... Jag tror att den fastnar på den siffran. Den är inte riktigt där än på MVG-nivån. Den är inte på Cooler Bear Approved-nivån. Men den är 3,75 plus. Alltså den är på väg att bli. Så definitivt 3,75 en humla. 3,75. Det är ett jättebra betyg. Det är väl godkänt plus. Och det ska man inte skämmas för. Det är en väldigt... Det är många öl där ute som jag har gett 3,75. Som jag har gått och köpt flera gånger. Det är oftast de öl jag har köpt flera gånger. För oftast är de billiga. Smakar gott. Jag kan dricka den till vad som helst. De är inte så här jätteannorlunda. De är ganska så här basic men jävligt bra. Typ jag är inte så sugen på att dricka en lager. Eller en tysk lager. En pilsner. Jag vill gå upp ett snäpp. Jag vill ha lite skönare bäska med malten och allting där. Då kör jag den här. Vill jag gå ytterligare ett snäpp, då kör jag en IPA. Och då ska det bli West Coast. West Coast är min favoritöl. Eller favoritstil på öl. Så ja. Men det var allt för mig. Jag kör 3,75. Utav 5. Välgodkänd. Plus. Det var allt för mig. Tack för att du tittade. Ha det bra där hemma. Vi ses. Skål.